internationella bordtennisförbundet, och så är fallet med Sock. Däremot får han spela för Grekland när det gäller tävlingar som är sanktionerade av det europeiska förbundet. Be mig inte reda ut och förklara detta, för detta är ju naturligtvis obegripligt, men ändå ett faktum. Han är rumän från början, hoppade av, bor, tränar i Grekland och lät väl tala om sig egentligen på allvar, åtminstone för den svenska pingis- och tv-publiken i Europamästerskapen i Göteborg våren 90, då han slog ut tidig stadion Erik Lind. En seger som väckte viss uppmärksamhet. Den här säsongen har han spelat bra, framförallt i polska mästerskapen. Där han besegrade Grobba på vägen fram till en andra plats. Jag känner igen honom från junior-EM där han var en dominerande spelare under flera år. Både som kadett och junior. Kadett är alltså motsvarigheten till pojkålder. Fin duell. En duell som passar äpplet som handsken. Granga stod förresten Peter Nilsson, Falkenbergs Peter, på vägen fram också till denna kvartsfinal. Jag undrar inte denna kvartsfinal positionar en av Krangas bästa meriter. Plus då det som hände i Polen som du nämnde. Här ser ni några ansikten som ni väl bör känna igen. Lolo Hammarlund till vänster, Bengt Rive. TV-sportens mångårige pingiskommentator med mera, Alf Lundqvist också, förbundsordförande och skämtare. Och möjligtvis får de och vi andra se tre svenskar i semifinalen imorgon. De måste äppet förvalta detta fina läge han har skaffat sig. Då får vi tre svenskar i semifinal, så har vi en garanterat i final. Vi börjar sända imorgon klockan 13.30. Dessförinnan sänder TV-sporten också världscup storslalom. En serve kvar för Krianga här. Det ser ut som han har börjat spela mer än backhand, tycker jag, inledningsvis i de här långa duellerna. Krianga har backhand topspin loop som sin starka sida. Och genom att placera den på äpplets backhand kanske han spelar taktiskt rätt. Ja, och äpplet måste hela tiden vara på sin vakt för att få en diagonalboll långt ut i sin forehand också. Som är möjligt när man använder backhand-sidan. Nät och ut. 6-5. Där står äpplet två forehand i rad, mitt i fickan på Krianga som det heter. De går alltså in med lite skruv dessutom in mot magen, och det är de svåra att försvara. 7-6. Äpplet har blivit bättre och bättre under dessa dagar i Sundsvall. Igår i lagfinalen slog han Thomas von Schäle. Dessförinnan har han slagit en kines och en korean i lagspelet, förlorade bara inledningsmatchen mot Dmitry Mazurov. Äpplet har ju annars legat lågt i höst. Inte gjort så många framträdanden. Kanske inte spelat så bra i elitserien heller. Nej, kvoten där är inte bra. Ni är lika. Men så här dags, när det är Vankas EM, brukar Äpplet vakna till liv. Och ofta har han prickat in en formtopp precis när EM har gått. Och ofta brukar han också lämna återbud till Europa topp 12 en sån säsong. Nej, det är VM-säsongen då. Det är VM-säsongen han brukar hoppa av Europa topp 12. När det är EM-år så brukar han vinna Europa topp 12. Eller i alla fall spela väldigt bra. Ja, just det. Ja, det är naturligtvis både märkligt men kanske också förståndigt. Han är 30 år nu, Äpplet. Och tävlingsprogrammet är så slitsamt så att det är nog klokt att ransonera. Och bra spelar han. Den här bollen kommer han att vinna. Fast han är illa ute nu. Ja, men ja, jag hade den känslan. Ja, det är en boll, det är en poäng han vinner som är helt i hans smak. Visst. Där är han säker.
Strålande. Jag ser redan i en eventuell match mot Herr Waldner att det kan bli några dueller imorgon i så fall. Definitivt. Nu sätter han tryck på bollen också efter. Och utstrålar självförtroende. Nu har Krianga inte en chans. Det vågar jag lova. 14, efter till 8 på världsrankingen. Trots att han försvann väldigt snabbt. Allt för snabbt i VM-turneringen mot Alan Cook, engelsmannen. Han hade 20-15 då och tappade det efter i avgörande sätt. 14-7. Men det här tror jag inte han tappar. Krianga, mer eller mindre uppgiven. Och undra på det. Vi hade bara en kines i åttondelsfinal. Och han försvann sen i kvartsfinalen. Ingen korean nådde ens kvartsfinal. Och imorgon kommer vi att se tre svenskar i semifinal. Det är ännu ett besked, ännu ett bevis på Sveriges stormaktsställning. Den som byggdes upp under hela 80-talet. Bland annat under din ledning, Glenn. Och som sedan har varit oerhört stark sedan VM-guldet 89 i Dortmund. Svenska spelarna har svårt att göra sig gällande på hemmatävlingen socker som är, alla tycker är så viktig också. Det här blir väl det, som det ser ut, mest succéfyllda sock någonsin. Vi har ju kanske framgångar i dubbel att hoppas på också. Två herrar, von Scheele och Karlsson, ligger och lurar där, utslagarna i singel och precis likadant som det var under VM i Chiba. Och Wattengren blir i detta nu. Semifinal klar, han klappar om Krianga som han besegrar med 3-0 efter siffrorna 21-16, 21-19. Det var andra sättet som var det tuffa.